Då så, då ska vi se här. Här har vi efterskalvet, eller det som blev kvar utav jordbävningen på 7,5 i Indonesien, Donggala och Palu. Och sen efter det så kom ju tsunamin också, som svepte med sig hus och andra saker som bilar och människor såklart. Och här har vi ju ett vittnesmålet då från hur människorna runt omkring området reagerar när de ser sitt område helt raserat utav jordbävningen. Och vi har fler bilder som kommer in just från Donggala och Palu i Indonesien från den 29 september. Och här ser vi då hur vägen, landsvägen, man ser hur det har delats helt utav trycket utav jordbävningen såklart. Och så kan man se omgivningen också, hur det ser ut. Mycket, mycket tråkigt. Fruktansvärda bilder som kommer in från Donggala och Palu i Indonesien. Och här kan vi höra då hur, ja, hur människor är besvärade över situationen. Men ni ser ju ändå hur pass lugna människorna är. Jag tror att de fortfarande är i chock och vet inte hur de ska kunna, ja, åtgärda detta. Men det här visar också trycket som Moder Jord håller på utstår och får känna av utav de här planeterna som är just i närheten utav oss. Så här ser det ut just nu i Indonesien. Mycket, mycket tråkiga bilder alltså. Kärlek och respekt.